Nu en speciell sång från Henry Kravmonster. Och nu brukar jag sjunga en vaggvisa för Ivor. Åh, det kan jag göra! Godnatt, farewell. Jag vet vad vi kan sjunga. Du har nått ditt mål. Dags för en monstersnark vrål. Blunda nu. Blunda nu. Blunda nu. Vänta, det finns en sak till som vi måste göra. Tända Ivors nattlampa. Se Henry Kravmonster på Disney Junior. Magin börjar här.